Hej, nu kommer jag hem till min kliniskt rena lägenhet. Min underbara städerska Lene har varit här. Och ja, ni ser ju hur snyggt det är. Hon har även städat min kyl idag. Ser ut så här. Väldigt tjusigt. Och man vet att hon har för lite att göra när det ser ut så här i sängen. Och med alltså en sån här, kolla. Då har han lite att göra. Och så här ser det ut här. Hur rent och fint som helst. Hur ser det ut här nu? Här är mitt badrum. Ja. Tjusigt va? Oh shit. Hoppas att ni inte har typ tvättat händerna med den här bollen. Då blir man helt orange. Ja, nej men det var bara det. Jag är helt blöt. Plaskblöt. Hej då!